Yo, what's poppin'? Jävlar vad jag skräckar, fan folk är utanför, känns det. Damer och herrar, det har gått 60 hela dagar så jag startar min diet, def, kutt, vad mer kan man säga? Jag vet inte. 60 dagar har gått, idag är det den 3 juni 2020. Jag är äntligen klar och det här är fett jäkla skönt. Häng med ner. Det absolut första man gör när man har gjort en diet, det är att väga sig. Det var en våg här. Och jag har inte käkat någonting idag, jag har varit vaken i typ 30 minuter, jag har bara klätt på mig. Och det är egentligen det jag gjort på. Så jag tänker att jag ställer mig på vågen nu, dock jag har lite kläder på mig. Vilket väger lite grann men inte alls mycket. Vi har faktiskt stats behind the camera. Tjena. Och vi har Theo där. Yeah. Jag tänker att ni får gissa hur mycket jag väger nu. Jag gissar på 82. 81 kilo faktiskt. 81? No. Jag tror aldrig jag sa när jag började deffa hur mycket jag vägde då. Men jag är rätt säker på att det var morgonvikt var 91,5. Så 91,5, all right? Med typ kallingar på mig, jag vet inte. Men nu ställer oss. Vad fan är det som är? 82,3. Ja. 82,3 kg. Så jag har gått ner alltså 9 kilo ganska exakt. Jag är typ jävligt nöjd. Och det känns fett nice. Och ja, 60 dagar har gått. Det här har varit långa 60 dagar. Fast ändå det har gått ganska typ så här hyfsat. Det är ändå så här, jag vet inte riktigt. Jag kommer prata mer om det här länge in i videon. Men det är sant att det har varit kul och jobbigt ibland. Absolut. Och nu är räntan över 60 dagar. Alltså det är helt sjukt. Alltså det är över två månader. Förra gången jag kört deft har det varit liksom 30 dagar. Men nu dubbla det. Så det är sinnes. Vi kommer då gymma lite senare om en stund. Och jag kommer visa före efter bilder, före efter videos hur jag ser ut nu. Till skillnad mot för 60 dagar sedan, vad jag ändrat, vad jag har gjort för att gå ner i vikt, hur jag käkat och så vidare. För det är extremt många som undrat det. Så det är fett kul. Men som sagt, jag har inte käkat något annat än havregrynsgröt till frukost varje dag nu 60 dagar. Så nu jäklar ska vi ha något jävligt fett. Det jag har käkat i 60 dagar, det är fiber, havregryn, kasein, vatten och typ en banan eller bär typ. Och ibland har det varit fiber, havregryn och ägg. Eller typ, vad heter det, grötmix från Tingre typ. Det är det. Så det har varit gröt. Jag har inte rört ett bröd på 60 dagar. Jag har haft en cheat meal och det var på BAP för typ så här, vad var det, 20 dagar sedan. Nej, typ ja. 2 veckor sedan kanske. Ja, på din födelsedag. Nej, det var ju, jag hade kört F i typ såhär 2 veckor sedan. I 40 dagar eller någonting. Men nu ska vi göra lite annan frukost. Vad tänker du oss? Det står ju vanilj pancakes här. Och jag kan säga så här att du är jäkligt sugen på att testa det här. Ja, det är jag faktiskt, jävligt sugen. Jag har inte provat. Nej, men det är Tyngres proteinpannkakor. Antar inte provat dem. Vi har mycket, mycket mer. Ja, vad väger du då? 8,5. Har du gått ner? Det är dock dåligt, men jag har käkat frulle. Det kan vara värt att tillägga att Anton har gått på en diet. Det är ändå sjukt. Ja. Kanske inte lika satsig som jag har gjort, men ändå har gjort det. Ja, 10 kilo. Nästan borta. Vi har 3 stycken säckar med proteinpannkakor från Tyngre. Riktigt jäkla goda. Och vi har snackat om det här så mycket för det. Och du har alltid velat testa dem, men du har inte fått göra det. Jag har inte gjort det. Det är kul, men du får lägga en ärlig recension sen. Jag länkar till de här i beskrivningen där du kan koppa hem dem och samarbeta med Tyngre. Så till och kör igång direkt. Jag tänker att vi gör jävligt mycket alltså. Anton har sovit 2 timmar den här typ. Alltså kolla på tvättbjörnen. Jag ser som en tvättbjörn, jag är trött som fan, så jag är ledsen för det, men snart är jag igång. En grej jag vill visa dig Anton, det är, du har undrat under hela tiden när jag deffat, hur smakar egentligen det här pulvret som du säger är så jäkla gott. Så jag tänkte göra lite till det nu, så ska du få smaka och säga vad du tycker om det. Det är då proteinpulver i kaseinform, så när man blandar det med lite vatten så blir det som en pudding. Jag ska veta, jag har ju inte kört vatten någon gång alltså. Du kör mjölk? Jag kör mjölk för att gå med ännu mer liksom. Och det är många som har skrivit till mig, grejen är att mjölk det blir såhär kalorier och så vidare hit och dit. Och sen tycker jag att vatten gör det jävligt bra. Nu kommer jag göra väldigt lite, men det är bara för att du ska få en, smaka och testa liksom. Eller? Tack. Tedo är full rulle där. Och det här är pannkakorna. Det där är pannkakorna. Ska bli lite lösa. Blanda runt mer så att det blir liksom pulvergrejen försvinner, men okej, så det är då väldigt lite kalorier, mycket protein. Som en chokladpudding. Ja, käka då. Ska jag bara käka det här? Ja, käka. Ja. Mm-hmm. Jävlar, det smakar som pudding. Det var gott. Ja, 100%. Och det är där man lägger på sin gröt, alltså som ett stort berg, bara med pudding på.
Och så du känner knappt av havregrynsgröten. Det är det, det puddingen tar över. Och det är svingott. Det blir inte ens jobbigt att deffa. I alla fall inte med frukosten. Frukosten är den godaste måltid som finns. Jag lämnar länk till det där pulvret i beskrivningen också. I samarbete med Tyngre. Så det är jävligt nice. Check in det om ni är sugna. Det är flera som har köpt det på grund av att jag har sagt att det är bra. Och de har skrivit mig efteråt att det var riktigt nice. Det är fett kul att höra verkligen. Nu kör till det gånger. Det är en rejäl smet vi har att arbeta med här idag. Mm. Right, så vi behöver hämta lite frysta bär här. Jag lägger lite glass också, skittrevligt. Hallon. Ja, det är de hallon vi behöver bara för. En burk. And we're ready! Aj. Den här frullen skojar man inte bort. Och jag kan tänka mig att många sitter och frågetecken bara, men Samuel, din diet är slut och du gör gröt igen. Det är så gott. Det är, nej men grejen är, den här puddingen på gröt är gott och sen känner jag att jag vill liksom carb-load om man säger så, inför passet och börjat känna mig bra och mätt. Jag har aldrig riktigt käkat mig mätt nu på sistone. Så det är hallon, proteinbarnkaka, vanilj. Kör vi. Nu snackar vi. Let's go, all right. Vi ska avnyta den här frukosten. Må lite. Bara, åh, må. Just det, smaka pannkakorna då. Jag ska pröva nu. Jag har aldrig gjort prövat det här som sagt. Det smakar det gott alltså. Mm. Det smakar inte vanliga pannkakor. Det smakar ju så här vaniljpannkakor. Ja, det är ju vaniljsmak så därför. Tjena. Satan vad jag käkar. Jag vet inte hur många pannkakor som glöd ner. Halva gröten eller nästan hela gröten, ja lite mer halva gröten. Flög ner lite kasin. Jag räknade inte den här frukosten kalorimässigt och så vidare. Ska inte ljuga. Men gott var det. Snuskigt. Nu är det dags. Panta med dig kallingen. Pant more. Den här klassiken. Lite pranks i framtiden. Om någon ser åt oss på gymmet, ni får inte filma, då kommer du fram med den. Är helt ska jag bara gå in och gymma i den? Ja. Ja, jag gör det. Vilket var en jävligt rolig bild. Vänta, där är ju tatueringen. Ja, det är han. Hur mår han? Helt ärligt, den har typ blivit svartare alltså. Tänk. Ordningsvakter, den här grejen alltså. Yo, we are back. Ordningsvakt time. Yeah. So, now it's actually time for some gym. You know, we as ordningsvakter, we need actually some mini need real strength to like punish the real bastards down, you know. Ja, du, kuttar vi där, hejdå. Vad är det jag ser? Vadå? Röda shorts och sen bara ordningsvakter. Clownshorts och ordningsvakter. Den här har varit med om mycket faktiskt. De har mycket pranks och grejer. Här är en slushmaskin som vi tänkte leka med. Ja, blanda lite gott i om man säger så. Flyger ut där. Ja, den här vägde fan en del. Det kan... Ja, det får plats där ändå. Det är svindigt alltså. Teamwork makes the dream work. Ja, ja, det höll ju ändå i Samens liv liksom. De stänger... Nu har jag hämtat en slushmaskin, en dubbel slushmaskin och lite Nocco, lite bars, lite vitamin well. Hos Nocco, jävligt schysst, tack för att låna den. Imorgon så ska vi då ta Linus studenten, tjena! Yes, yes, och planen var ju då att vi skulle styra en lite nice fest och lite allt möjligt. Så vi ska ha slushmaskinerna och göra lite andra roliga grejer. Men, jag vill inte gå in för mycket på detaljer men... Det är tråkiga nyheter. Det är riktigt tråkiga nyheter, alltså stället vi skulle varit på, hemma hos vår polare, hans brorsa ligger typ dödssjuk hemma, så där kan vi inte vara. Sen skulle vi hyra ett annat ställe och det blev knasboll, det gick inte vara där, bla bla bla. Och nu är det liksom om en dag, imorgon händer det. Och vi, vi vet inte vad som händer, helt vi har ingen vi aning. Vi står utan planer, helt enkelt. Utan planer, men som jävla tur så är vi så kreativa och bara spontana av oss. Vi löser någonting. Det som händer nu är att vi ska då till Trosa, vi ska till skrotnissarna och träna. Och det är väl typ det som händer egentligen, sen ska vi käka lite gott och så vidare. Gymma, ja, gymma lite nu, helt enkelt visa resultatet, hur jag ser ut utan tisch. Ser det bra ut utan tisch? Utan tisch? Ja. Med tisch menar du? Utan tisch. Du såg ju utan tisch. Alltså... Ja, det du behöver en pizza. Jag behöver en pirre. Min morsa tyckte jag var för skinny så ja. Nej, mot Trosa, mot skrotnissarna. Nu jävlar kör vi. Tjena, tjena. Pierre är här, hela vägen från Växjö. Konungen! Har du sån där pumpalåter i 5 timmar liksom? Ja, vi stannade förbi Daniel här och skrämtade en kamera. Vart fan är kameran? Alltså där såg jag så för 5 minuter sedan liksom. Nu är jag fan pigg. Klämde ut några kameror. Ta
Touchdown Trosa, vi är alltid här känns som. Men nu är det dags för lite pirre, let's go. Okej, okay, Alex, är den här pizzan bra eller? Det stämmer till Trosa, okay. Tycker jag. Det... Okej, okay, så ingen shoutout till det stället då. Det är faktiskt fina runda pizzor. Nästan lite som den du gjorde hos Filip. Ja, den var ju fint. Jag har inte käkat någon sån här pizza någonting nu på. Nu, alltså, oh, pizza var riktigt länge sedan. Jag har inte jobbat på 100 år. Jag har ju träffat också. Nej, jag måste ha någon sås. Lite tunna. Lite tunna. Jag tycker faktiskt det är jobbigt när de blir så jävla flottiga. De här är bra. Ja. Det är då carb loading för Jimmy. The last slice. Hur lång tid tog det för oss att äta upp den? Mm. Ge mig den här jävla benen, kolla här. 1000 kals. Det här. Fy fan. We're back on the track. In på skrotning, sådana här gymmet här. Vi ska träna lite. Det är fun fact. Var det inte här resan startade? Va? Din resa startade? Nej. Med defen. Var du inte här borta? Nej. Nej, vi var här för typ en månad sedan. Men ja, det var mitten av min def. Typ. Ja. Men nu ska vi in här. Jag ska pumpa upp lite. Visa ett resultat. Lite före efterbilder. Lite före eftervideos. Let's fucking go. Anton ska också träna lite. Jag gillar din outfit måste jag ändå säga. Clownbrallor från Danmark, om de som kommer ihåg, de som kommer ihåg. Joyces. Och sen så mina arbetskläder. Och riktiga farsabrillor. Farsabrillorna är på. Nej, det är faktiskt riktigt nice, men det viktigaste är ju att jag alltid är i tjänst liksom. Nej, men nu kör vi igång. Pumpar upp lite. Gör vår grej. Nej, det kommer bli spännande. Riktigt spännande, så... Jag vet inte, jag har inte något speciellt schema eller någonting, eller så här. Någon muskelgrupp jag ska köra, utan det kommer bli pumpa upp lite allt möjligt. Ställa sig med bra ljus. Visa vad gainsen går för helt enkelt. Det tycker jag kan bli kul. Ja, vi köper det. Då har vi ett jobb. Här inne och det är att vi sitter och gosar jättebra här bak. Mm. Ja, då. Ja, jag tycker det är mysigt. Hur ser det ut i bakluckan? Det vet vi inte för det ser man inte. Där ser din bild du skulle gå på Instagram. Ja, här den är helt sjuk. Glöm inte att likea, kommentera och kommentera kokolina. Jag sitter i min färgburk här och vi har ett noccoflak där under. Vi mår bra. Okej, vi har samlat i de mackan nu, vi ska tanka. Sponsra bensin! Sponsra! Nej, det önskar jag att det var, men det var det faktiskt inte. Sen... Om det finns någon där med bensin utan någon som vill sponsra. Grattis till bilkörare! Grattis! Snyggt! Hyrbil, hyrbil! Snyggt! Oj, oj, oj! Ägarskontrakt eller? Nu ska vi festa, nu kör vi! Ja, den var fräsch. Jag vet inte vad sån Alex, jag vet inte vad den som är den, men det luktar rök här inne. Nej. Känner du? Nej, inte mycket.
Men vi har ju suttit helg, så man vet inte vem som har kört den här innan. Kanske är startklar. Mot BAP helt enkelt. Nu ska vi käka lite gott, lite burgers, lite pizza och var innan och nu burger. Det är mycket roliga, trevligt idag. Och nu sitter Anton där framme. Det är lite gäng här alltså. Till och med, och jag ordnar saker här. Ja, det är klart som fan måste ha reda och ordna och reda. Ja. Göteborg, Växjö och Växjö ska samt. Ja, och så samt, så pling plong. Oj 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 oj. Två stycken V2-burgare. Jag har gjort om dem lite, bytt lite sås och så vidare. Två pommes, två dippar. Det är så vi jobbar här, vi gör vår grej. Pia tog en tugga här. Ja, den var jävligt god. Han ville bara testa den, snyggt. Ja, den var god. Kul att höra. Kör vi. Alltså, den här börjar. Nej, alltså jag har svårt att tro att det finns något som är bättre än den. Jag skojar inte. Jalapeno koriander dressing, avokadoröra, bacon, dubbla ostar. Det är nog det, tror jag. Alltså, så jävla gott. Uff. Burger nummer två. Tjena, tjena! Det är gussar här framme. Va? Hur mår min kagge? Jag har aldrig mått så bra och det har aldrig varit så gott att käka två burgare någonsin i mitt liv. Två burgers, en jalapenos, två dippar ner i min kagge, två kolesterol. Ni kommer aldrig komma ut. Jo, men det börjar lossa nu. Ja, för de står där ni ska åka sen till Centralbron, så ni kommer aldrig komma ut. Ja, nej men det är trevligt. Nu ska vi rulla hemåt, käka lite mer gott. Alltså det är helt sjukt, det blir en jävla calorie challenge då. Alltså jag har käkat jävligt mycket idag, även hur min kagge mår egentligen. Nej, men vi mår bra, vi mår fett bra. Nej men kolla, vad är det här? Fan vad gott. Tjena kungar. Ja men tjena. Fan vad kallt det var inne. Det är varmt inne. Kallt. Kolla vad jag har. Nej, det luktar kuggelina. Ja, just det, du får käka sånt nu. Jag får käka sånt här nu. Jag la upp en video på Instagram precis, där jag visade min transformation. Får se den. Har vi den uppe eller? Ja, jag la upp en video på Instagram där jag visade min transformation lite så här för efter. Bara lite sneak peek. Men jag råkar skriva att jag började 3 mars tror jag. Men jag började egentligen 3 april. Fan! Men vadå, den var uppe i 10 min typ eller? Men jag tänker inte ta bort den. Skitsamma. Ni som kollar på den här videon på YouTube, ni får jättegärna gå in på min Instagram. Sampevet heter det där. Supporta videon. Lämna like och en kommentar. Kanske skriv att ni kommer från YouTube-videon så kan lämna follow back kanske. Vem vet? Eller en like. Eller... Ja, klart. Det är ändå grej. Det är generöst. Nu ska jag faktiskt kolla vad den här glassen går för. Jag har hört mycket bra om den här. Okej, nu kör vi. Magnum. Let's go. Okej, så vi har så här chokladlager här. Och det är klart att man ska ha choklad, det är ju gött. Ja, det är det. Och sen tror man krossar så här. Ja, det här är bara snuskigt. Det här, salted caramel. Och inte den du köpte i pimform till oss? Jo, kanske var det. Den här är inte lågkalorik, kan jag säga. Är det samarbete? Nej. Nej. Hur mycket kallt får ni den här innehållet? 900. Alltså, egentligen så vet jag det är bättre sen jag har premium. 928 kalorier. Jag är rätt säker på att jag har en lax, men vi kollar. Och jävlar! 998 kalorier. Nej, är du rätt? Vad sa du, 900? 28. Ja, det är ingen bra grej att käka, men det blev som en curry. Ja. Det blev som en curry, känns jag. Med den här glassen, och sen kanske någon snack ikväll. Jag är lätt över 5 lax idag, tror jag. Tanken var ju inte att äta upp hela glassen nu. Jag skulle bara smaka den och ställa den tillbaka den i frysen. Sen typ ta den imorgon, men... Alltså hela är tom nu. Och det tog typ 5 minuter. Och den var på 1000 kall. Nej, ja... Det är en vardag för dig. Nej, jag har inga ord faktiskt. Ja, nice att du har gått upp 5 kilo. Nej, jag ska skärpa mig. Nej, grejen, jag kommer inte börja käka så här grisigt igen och hålla på så här varje dag. Det är så här bara... Grejen, när folk dietar så brukar man oftast köra en cheat mil i veckan när man dietar långt. Nej, vissa kör cheat meals, alltså bara en måltid. Men ja, vissa kör cheat days. Men det, då brukar man köra typ varannan vecka, en gång i månaden sådär. Jag har kört en cheat meal på 60 dagar. Så jag tycker att fan, jag borde få gotta mig rejält idag. Jag kom fan på det, jag glömde flexa legsen. Visa mina ben ser ut nu på gymmet. Jag kom på det efteråt och asmånga kommer säkert skriva om det. Så here we fucking go. Folk tror att jag inte tränar ben. Jag tränar ben en ibland 2 gånger i veckan till och med. Så let's go. Lite music. All right, nu är jag hemma. Klockan är 10 på kvällen
Och satan vilken dag det har varit. Alltså det har varit fett kul. Vi har, eller jag har käkat jävligt mycket, jävligt gott. För mycket, det känns som att det är en calorie challenge då, alltså bokstavligen. Nej, men jag tänkte snacka lite här hur jag har gjort den här dieten. Vad som har gått bra, vad som har gått dåligt. Mina tips och tricks till er som kollar på videon. För alltså jag vet inte vad det är, men alltså den här, de här 60 dagarna, jag har aldrig någonsin fått så mycket frågor och tips om träning, kost, hur man ska dieta, hur man gör det, bla bla. Jag vill bara börja med att säga att jag är ingen utbildad PT eller kostrådgivare för 5 öre. Jag är en riktig hobbygymmare och vad man ska säga. Jag kan basics och jag har lärt mig på mina misstag och på det jag själv har gjort rätt och fel under alla år jag tränat. Jag har tränat lite över 5 år. Så jag säger absolut inte att jag är någon proffs och kan allting. Och det jag säger behöver inte vara rätta. Men det är så jag gör det och det fungerar för mig, tycker jag i alla fall. Varför jag gjorde den här dieten egentligen var för att jag kände mig inte i form alls. Jag ville gå ner, jag ville slimma ner mig lite. Jag hade inte något exakt mål att jag vill gå ner 10 kilo eller 9 kilo eller vad det nu kan vara. Jag tänkte så här, okej, vi kör 60 dagar och jag ska göra det riktigt bra den här gången. Och så kollar vi hur långt jag kan komma. Jag ska inte tävla eller någonting, så det var mest bara en rolig grej. Gör en serie av det och du vet så här, bara nice. Vi kollar vart man kan komma helt enkelt på 60 dagar. Skillnaden från de andra dieterna jag gjort år innan, alltså så här 30 dagars dieter, 35 dagars eller 36 dagars dieter och så vidare, det är att jag har kuttat ner på kosten helt och hållet de gångerna och knappt kört någon cardio om jag ska vara helt ärlig. Till skillnad från den här gången, det jag har gjort nu är att jag fortfarande har käkat mat, alltså ändå relativt mycket, fast inte överdrivet mycket, men jag har hållit igång med cardio, alltså kondition är cardio för er som inte förstår, nästan varje dag, eller i princip varje dag någon typ av cardio. Så hur har en dag sett ut när jag har dietat nu med 60 dagarna? Simpelt kan jag berätta. Okej, så jag vaknar, jag käkar min frukost, jag kör fiberhavregryn tillsammans med Tyngres kasinpulver, blandar upp de två grejerna och sen ett glas vatten. Då får jag i liksom protein, kolhydrater och sen brukar jag toppa med lite bär, typ hallon. Men första 30 dagarna så körde jag deras grötmix mycket. Och vissa dagar körde jag bara havregrynsgröt och ägg. Man vill ha kolhydrater och man vill ha protein. Så kolhydraterna kommer då från gröten och proteinet kommer från äggen. Eller i vissa fall nu i slutet av dieten då, så bytte jag ut äggen till kasinpulvret. Kasinpulvret är proteinpulver fast i en puddingform. Så det har varit lite blandat med frukosten vad jag kört och så vidare. Men det har inte alls varit jobbigt, inte alls. För det har varit fett gott. För jag älskar frukost och jag älskar allt typ av mat typ. Lunch har varit extremt mycket tonfisk. Mycket ris, tonfisk, salsa. Satan vad fåglarna kvittrar alltså. Salsa är en väldigt låg kalorisås. Jag har sagt det flera gånger. Jag vet inte om det, som det räknas som en sås. Men jag tycker det är fett gott. Och det innehåller knappt några kalorier alls. Och det är såserna som är boven. Alltså i nästan alla fall. När det gäller liksom att en maträtt är onyttig helt enkelt. Eller innehåller för mycket kalorier. Mycket ris, tonfisk, salsa. Eller ibland pasta, tonfisk, salsa. Ibland har det varit vägg och färs. Med ris, vägg och färs med pasta. Det har varit kycklingris. Det har varit pasta, kyckling. Och ni fattar. Alltså det var den typen av maten. Ibland köttfärs med låg fettprocenthalt och så vidare. Så det är så här, det har varierat väldigt mycket. Och det är oftast är det den lunchen jag käkar som brukar vara min middag också. Jag har hållit igång med gym 6 dagar i veckan. Den dagen jag inte tränar har jag alltid kört 10 000 steg promenad. Vissa dagar har jag kört liksom cardio, styrketräning och 10 000 stegs promenad. Så det har varit liksom fett mycket. Och nu senaste 2 veckorna så har jag haft fett mycket att göra, alltså med YouTube och lite andra grejer runt omkring. Och då har jag bara kunnat gymma typ så här 4-5 dagar i veckan senaste 2 veckorna. Och då har det blivit mycket lång promenader. Så det har blivit, alltså så här, jag sa det till mig själv, så är det en dag jag inte tränar på gym, då ska jag köra 10 000 steg promenad. Och det har hållit fett bra. Och promenader är jättebra. Alltså det ger mycket mer än vad man tror och så vidare. Så det är verkligen ett tips. Och min cardio som jag har kört, alltså min kondition, det är att jag har kört 150, eller det jag började med var 100 kalorier på löpbandet innan mitt styrketräningspass och efter. Så det blev 200 kalorier per pass. Och det räknar jag inte ens med liksom i mitt styrketräningspass. Pass. Så det var liksom 100 kalorier cardio och bränna på löpbandet först. Sen körde jag till exempel bröst, triceps, mage och sen 100 kalorier till på löpbandet. Så där körde jag första 30 dagarna. Sen körde jag 150 kalorier innan passet och sen körde jag styrketräning och 150 kalorier efter passet också. Så det var till 300 kalorier jag brände bara på kardiomaskinen varje pass 6 dagar i veckan plus styrketräning 6 dagar i veckan och vissa dagar 10 000 steg promenad. Och så låg jag på en kost på 2000 kalorier om dagen, ganska exakt 2000 kalorier om dagen. Det var 300 kalorier cardio som brändes varje dag plus styrketräning, så det var ändå en hel del. Så jag ändå kört på rätt bra och ska vi helt ärlig, jag har faktiskt mått fett bra under den här dieten. Jag känner
känt mig fett clean. Jag har tappat extremt mycket av min akne. Jag har delvis gått på en aknemedicin. Den här starka medicinen som jag snackade om i min förra video, tror jag det var. Men så det har hjälpt extremt mycket också. Men sen, jag märkte redan i början när jag började käka renare och fräschare kost. Alltså liksom, det är inte de där ostbitarna, det är inte de där glassarna och allt det där. Typ allt det jag käkat idag, alltså det var typ det jag levde på innan. Det resulterade också till extremt dålig hy och så vidare. Man mår sämre i kroppen, segare, degare, allt det där. Jag har varit fett pigg, jag har mått fett bra, jag har känt mig fräsch, jag har sovit mycket bättre. Alltså det är så mycket grejer som har ändrats om. Och allt det är med kosten och det känns så här sjukt, men det är faktiskt sant. Så jag har droppat ungefär 10 kilo och vad jag har lärt mig av det här. Det jag har kommit fram till mig själv nu är, jag vill inte gå tillbaka där jag var innan. Jag ser inget fel med att vara lite bulky, absolut inte. Jag diggar det fett mycket ändå, kunna käka vad man vill och så vidare. Men ur mitt egna perspektiv så tycker jag inte att det är värt det att bulka upp sig och grisbulka och ligga på massa överdrivna kaloriintag om dagen som är onödigt egentligen. För jag vill ju bygga muskler såklart när jag gymmar ju och så vidare. Men det hjälper inte av att ligga liksom på 4000, 5000 kalorier om dagen. Det gör ingen skillnad. Jag vill bulka lint. Och vad som menas med det är att jag ska käka egentligen den maten typ ish nu som jag har käkat nu när jag har dietat. Mycket av den maten, förstår du vad jag menar? Så mycket av bra mat plus hård träning är det absolut bästa. Om jag skulle vilja göra en ny diet i framtiden sen, då kommer inte jag behöva dieta lika länge. Jag kommer behöva liksom göra det mycket kortare, för jag kommer hålla mig ganska lean. Grejen är, det kroppsfettet jag har kommit till nu, alltså den figuren jag har nu, den vill jag liksom försöka behålla samtidigt som jag bygger muskler, förstår du vad jag menar? Nej, så det är det som är planen lite, försöka hålla kvar det shapet jag har nu. Såklart jag kommer gå upp lite i kroppsfett och sådär. Ja, och det har jag räknat med. Ändå hålla ett någorlunda bra shape. Det är nice. Det är ändå nice att ha bra shape. Vem vill inte vara i bra shape liksom? Det kommer fortfarande bli hamburgare. Det kommer bli hamburgare mer än någonsin den här sommaren. Absolut. Men grejen är, innan jag ens körde den här dieten, jag körde aldrig cardio på gymmet. Aldrig. Det hände aldrig. Alltså det var bara in och köra direkt på bänkpressen eller styrketräningen. Ingen liksom uppvärmning, ingen så här avslut på cardio, ingenting. Så min plan är väl egentligen att hålla igång med cardion, alltså varje pass, och så ska jag köra liksom 5-6 dagar i veckan och sen hålla en rätt bra kost. Fine, det kommer bli hamburgare lite då och då, men absolut inte lika ofta som innan. Det känns fett sad att säga det, men det är så här, det är så det är. Det är liksom, är det värt att käka typ hamburgare hela tiden eller kanske käka lite då och då och vara i bättre shape? Jag tycker det är, ja, jag tror jag hade valt nummer 2 alltså, helt ärligt. Mitt absolut bästa tips till dig som vill dieta och göra det liksom typ som jag gjorde, alltså 60 dagars. Vad är mitt absolut bästa tips? Det skulle vara, om jag ska vara helt ärlig, cardio. Jag tror jag aldrig skulle säga det här, men alltså mitt absolut bästa tips är konditionen. Folk säger så här, abs are made in kitchen och bla bla bla, du vet så här, det allt handlar om vad du käkar och så vidare. Ja, det gör det. Alltså käket är liksom, det är ish prio 1. Men om jag ska vara helt ärlig, jag har käkat glass och grejer under min def. Det har varit vissa dagar jag har käkat liksom morsans lasagne och sånt där. Men då har jag kört liksom extra hård cardio på gymmet den dagen. Bränner du liksom 500 kals, då kan du liksom helt plötsligt käka mer också utan att du, och fortfarande går ner i vikt, förstår du vad jag menar? Och då blir inte dieten jobbig. Alltså så här, det känns alltså välförtjänt mer när du käkar någonting. Det är så här, ja, jag kan sitta och babbla om där i 1000 år. Men grejen är, mitt absolut bästa tips är att hålla igång med cardio och styrketräningen och göra det i princip varje dag. Det krävs disciplin och det krävs pannben för det, och jag hoppas att du har det. Med det sagt så får jag tacka för mig och tack för den här dieten och det här året jag har gjort den. Jag har gjort 3 defs här, def-serie, diet-serie nu på YouTube. Den här är jag mest stolt över, jag är mest nöjd, jag har behållit mest muskelmassa. Jag tror jag är i bäst form någonsin nu än vad jag någonsin har varit. Och det känns fett kul. Nu ska vi ligga i det här, fortsätta göra vår grej. Jag har inte heller druckit alkohol på, jag tror det är över ett halvår sen. Senast jag drack var när jag var i Åre och det var i januari. Dock vart jag inte jättebrusad, knappt någonting knappt. Och innan det var det nyårsafton, då var det en rejäl fylla. Så det är liksom, när var nyårsafton? Jag vet inte ens vad det är. Nu är det juni, det är ganska exakt ett halvår sen. Så jag har inte rört alkohol på typ ett halvår. Det känns ganska sjukt. Men imorgon är det andra bullar. Då jävlar, då flyger jag fram lite trolldrycker och så vidare. Jag ska vlogga lite, får ni se.